11 stycken ston som är samlade bakom startbilen. De kommer här ur svängen och har nu cirka 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet i dagens 13:e och sista lopp. Snabb ut där nummer 2, Livatius Lindy, som tar ledningen. Galopp för 6 Windy Ways. Invändigt svarar då nummer 1, My Gliding Angel. Nummer 1, My Gliding Angel, försvarade ledningen mot 2 Livatius Lindy som är först i andra spår. Där bakom följer 3 Valkyria RK i rygg på ledaren. I ledningen ur den första svängen 1, My Gliding Angel. Diskvalificerade nummer 6, Wind Ways, Johan Untersteiner. Och nummer 11, Golden Feline, Johnny Takter. 500 meter öppnades på 09,4. Problem har varit för 5 Indoor Voices som har haft galopp. Finns nu sist i andra spår. Först i andra spår, utvändigt 1, My Gliding Angel. Nummer 2, Livatius Lindy, rygg på ledaren, följer 3 Valkyria RK. Vi har i andra utvändigt 4 Artemis, sedan tredje invändigt för 10 Miss My Money. Tredje utvändigt har nummer 12 Riga Tony där bakom. Sist i andra spår där återkommer 5 Indoor Voices. Näst sist på innerspår 7 Top Model, sist på innen nummer 8 Empty Good Looking. Varvet på ledande 1 My Gliding Angel efter 11,7. Fortsatt tufft tempo, nummer 1 My Gliding Angel i ledningen när vi går in i slutsvängen. Det är nu mindre än 500 meter kvar. Där bakom följer 3 Valkyria RK på innerspår, i andra spår 2 Livatius Lindy, via tredje provade och 4 Artemis. Med där bakom som 2 i tredje spår 12 Riga Tony. Med 1 My Gliding Angel som leder med mindre än 300 meter till linjen. Klockan ringer för nummer 1, My Gliding Angel, där bakom 3 Valkyria RK som kommer fram på innerspår. Nummer 3 Valkyria RK, här kommer längre ut i banan 4 Artemis. Det är mindre än 100 meter kvar, det står mellan Valkyria RK och Artemis. De är sida vid sida. Valkyria RK avslutar. Resultat, lopp 13, V33, storlopp. Här segrade nummer 3, Valkyria RK och Erik Adelsson. 2 blev 4, Artemis Torbjörn Jansson. 3 blev nummer 1, My Gliding Angel Björn Goop. Ordningsföljd 3-4-1. Segrande Valkyria RK är uppfödd av Ulla Karlsson tillsammans med J. Forsberg och K. Check. Sydbuss AB, Ystad som äger, Mikael Lundborg från Jägersro, tränare i sulken Erik Adelsson. Vi lämnar ner till vinnarcirkeln, varsågoda. Ja, vi avslutar med en seger till Valkyria RK. Här har vi tränare Lundborg, hon är lite vass eller så att Erik vill inte kliva av.
Nej, hon är inte vass, men om hon ska skritta för mycket runt här så bara hon att slå i vagnen. Och det är inte så roligt att sitta för de här flickorna som kör runt med dem då. Hur glad är du nu då? Jag är jätteglad för att vi har gett henne en break. Och det har faktiskt varit väldigt tungt att få igång henne. Det var meningen hon skulle ha startat för 2 månader sedan. Men hon har väl njutit extra gott av semestern, verkar det som. För att hon var lite svår att få igång som sagt. Men sista månaden har det börjat släppa för henne. Och formen och grundträningen har hon ju fått hela tiden. Men det har liksom inte riktigt stämt i travet för henne. Så att idag såg det bra ut, så det var nöjd. Så nu ångar ni mot nya V75-segrar då kanske? Ja, vi får se. Hon är väldigt beroende av sina lopp. Hon fick perfekt lopp idag. Det är absolut optimalt för henne. Och med tanke på att hon inte startar på länge så kommer hon såklart att gå framåt med det här loppet. Så att, vi får se vad som passar för lopp här i framtiden. Gratulerar. Tackar. Och sen har vi ägarna. Grattis. Tackar. Hur känner ni er då? Ja, det är fantastiskt. Kul. Vad är det som är så roligt då? Ja, hon har haft svårt att ta sig tillbaka, men nu är hon tillbaka. Vad säger du om loppet då? Ingenting. Ingenting. Har ni många hästar? Ja, har vi. Men den här betyder lite extra då, eller? Ja, hon är en av dem som vi håller högt, så att säga. Så att, det är kul. Det är kul när man får se vinnarcirkeln. Särskilt på en olympiatravsdag. Superroligt. Stort grattis. Tack för dig. Valkyria RK och Erik Adelsson är det som alltså avrundar dagens olympiatrav.